idag så tänkte jag ha den här typ paketverkstaden, eller vad man ska säga. Så idag kommer jag slå in alla paketen och visa er tre av paketen. Ja, så blir som liksom både liksom att jag slår in allting, så får ni se liksom fina inslagnings, ja. Och så visar jag liksom tre stycken typ som, alltså lite mer typ goodiebag-aktiga, att man får liksom fler grejer igen eller så. Så vi kör. Det första är den här som jag ska ge till min farmor. Den här köpte jag då. Man fick tre stycken såna här små panda såna. Och här i då får hon fyra tvålar, två stycken portugalgris och två stycken kanel. Två stycken kokos och en polkagris som där är lite choklad hjärtan. Och en av varje chokladsked får hon också. Så det blir, alltså det här är verkligen som en liten goodiebag. Så liksom man ser allting som är här inne. Och så är det lite lappar som jag tar till farmor från Lovisa. Goodie! Så den så får hon. Och liksom det bästa jag vet är att ge bort grejer som jag har gjort själv. Liksom när jag var liten och... Men vad fan? Jävlarna. Så, det bästa jag visste när jag var liten var att ge bort saker som man faktiskt hade gjort. För liksom, då hade man inte lika hög liksom. Men då kunde man inte ge bort lika mycket grejer för pengar som man kan nu. Så allt det här är pengar. Plus att de får såna här grejer som jag har gjort då. Så liksom jag kunde skriva typ en bok på typ en sida. Där jag skrev typ Herr Sjöstjärn och Herr Haj blev vänner. Och liksom alla var liksom glada över sånt. För jag hade gjort det själv. Och jag gav bort det liksom. Så ja. Men det där var då bara ett exempel. Så ja. Sen paketet till min lillebror. Han lägger in skogar då. Jättefint. Men det han kommer få. Det är. En liten tvål. Som är ett orange äpple typ. Och jag funderar på om han ska få min lilla sån här. Duschskrubb. För han vill jättegärna ha en sån. Men jag har den som är i badrummet. Som jag använder i badrummet. Men den där använder aldrig jag. Förutom om vi typ åker och badar med klassen eller så. Men jag tror faktiskt jag slänger i den. Men den är rosa. Ska han få den gröna? Ja, jag vet inte riktigt än. Vi får se hur det blir när jag slår in det. Men oj, har det ett hål där? Nej. I alla fall... Det här är bara en liten här tvål som man kan ta med sig till skolan typ. Och sen här i så har han den här handduken då med minionbarn. Så då ska jag vika den på något snyggt sätt och lägga ner den. Vi får se hur jag gör med den där skrubbgrejen. Men än så länge så är det den här han får. Och kartongen som Majas julklapp är i, den är ganska stor. Och sen har jag liksom slått in själva locket och liksom själva lådan. Och sen har jag tagit snöre liksom runt lådan och locket. Och gjort sån här boll där uppe. Boll. Sen så är det bara liksom att ta så här prasselpapper och lägga ner allting. Gud. Men ja, så här ser den här ut. Då har jag liksom tejpat fast det där så där. Och prasselpapper där. Ja, med dig. Och sen här i ligger alla saker. Och det här sa jag då igår. Men idag har jag faktiskt varit i stan. Så nu är det tre zigzag-paket. Och en sån här friska fläktar. Och de andra grejerna. Så nu får de 10 saker av mig. Den här lådan ska inte vara med, men det är bara för att jag lägger allting där i. Så det är faktiskt mina liksom förslag, att man liksom
min fläkt är på förresten. Men det är liksom mitt förslag att man kan liksom bara göra så här. Det är jätteenkelt och det är lite gulligt. Och locket har jag slått in och det här slått in liksom för sig. För att jag vill lägga ner grejerna i efterhand så det liksom ligger som jag vill ha det. Så det är inte liksom bara lalalala när jag ska slå in det med papper och sånt. Liksom jag kan ju knappast limma fast det. Det går inte. Så ja. Men nu tänkte jag visa er de små grejerna som jag har gjort då. För jag har liksom satt såhär namnlappar på dem som jag har gjort själv. Men ja. Okej. Här. Här är till farfar. Och då är det både chokladhjärtarna och tvålarna. Och då har jag liksom bara tagit ett sånt här vanligt liksom sånt man skriver på. Och liksom satt det på ett rosa papper. Eller det är mer typ såhär beige. Beige. Men sen har jag klippt ut ungefär formen. Och sen gjorde jag en lite sån här där. Och gjorde ett hål i den. Så satt jag fast den där och knöt runt så de ska sitta fast. Så den här är till min farfar. Den här är till min familj. Från mig, hörni. Den här är till Sofie, alltså min faster. Och mina två kusiner Emma och Oliver. Och från chokladskedar och tvål. Det här är till Britta, min farfars ex. Hon får också chokladskedar och tvål. Och sen till min morfar och hans tjej Margareta. Tvål och chokladhjärtan. Så det. Men ja. Det här var då allt för den här videon. Jag hoppas att ni gillar den här videon. Och att vi ses nästa. Glöm inte att klicka tummen upp på den hela videon. Kommentera något ni är redan för. Och kommer ni klicka på prenumerera knappen. Så blir jag så jäkla glad. Men ja. Hoppas vi ses i nästa video. Så får ni se när jag slår in allt det här nu då. Så hejdå.